Under 10 år har Nevs, som stod vid efter Saabs konkurs, utvecklat bilar i hemlighet. Ett av projekten som aldrig nått allmänhetens ögon är en svensk Porsche Taycan. Nästan. Låt oss därför presentera Emily. Ögonblick i Sveriges bilhistoria, och det är också ett stort ögonblick för alla som har jobbat på Nevs alla dessa år att visa vad man har gjort. Och vi kommer köra ut i verkligheten. Första gången de här bilarna ska ut i riktig trafik. Inte ens som har jobbat på Nevs har fått köra dem i vanlig trafik. Och jag kommer vara den första som rullar ut ur fabriksporten här nu. Bilen drivs av den här, eller rättare sagt 4 sådana här. En motor i varje hjul, vilket gör köregenskaperna magiska. Det ligger väldigt fint på vägen, det ligger lågt på vägen. Sådär ja. Jättekul. Får jag säga så? Den kan kännas lite tung och... Men gör den inte. Väldigt följsam, underbart bra enpedalläge. 3an är starkare än en Tesla, skulle jag säga. Så bromsar in ordentligt. Man behöver ju inte använda bromspedalen någon gång egentligen en vanlig körning. Det ska nog vara tok. Sista sekunden bromsning för att man har kört lite fort så man behöver bromspedalen. Styrningen och allting går att ställa väldigt många parametrar vad gäller styrning och både alltså hur lätt styrningen ska vara och hur mycket centrerad den ska göra och allt möjligt. Så att inställningsmöjligheterna är ju mer än jag tror jag sett någon annan bil. Sen vet jag inte om man kommer känna sig extremt stor skillnad, men det är klart att det finns skillnader. Det finns sportläge, komfortläge och ett personal-läge då. Så att det här är sportläget och det känns inte alls styvt och stumt, utan och att de här motorerna väger 45 kilo styck i varje hjul, det känner jag faktiskt inte. Inte på den här vägen i alla fall på något sätt. Och allting är ju också på riktigt. Stereoanläggningen, alltihopa är färdigt. Och det är snyggt gjort också. Smakfullt. Och intuitivt. Eller tung. Det enda som kanske möjligtvis avslöjat är inte en färdig produktionsbil, alltså det är nog möjligtvis vägljudet. Annars så känns den helt färdig. Dålig väg, jag håller jättefin. Platt, det gör alla elbilarna, vi känns platta och tunga. Och, det enda man faktiskt inte gillar, det är de här små backspeglarna. Kamerabackspeglar har aldrig varit bra. De här lite felvinklade också. Och lite svårkalibrerade tror jag med alltså ljuset. Men det skulle man inte stoppa på riktiga backspeglar på den här bilen. Det är nog bara för att ha en skojig finess. Det vi längtar efter nu är att hitta en liten kurvig väg så vi kan känna på att den här verkligen skjuter på och vrider runt kraften. Hjälper till.
stadstrafik kände jag att det var lite oisolerat, men nu på landsväg, ingenting från vägen. Det är nästan som att de här motorerna gör att det liksom tonar ner vägljudet. Tyst och fin, känns väldigt spänstig och trevlig att köra. Och det skojiga var när man kom i en kurva och tryckte på lite grann. Alltså, en normal bil brukar liksom halka ut lite grann med baken ut ur kurvan, men här så gick det mer som på räls. Och det har ju med torkväktingen att göra. Så att den gör helt enkelt jobbet som inte ratten behöver göra med motorerna. Sen har den här ett speciellt system också som gör att om man får en sladd så kommer styrningen gå in och bryta in och räta upp bilen automatiskt. Så det finns ett säkerhetssystem. Här finns att ställa in. Och det finns ingen ESP i den här, utan det kommer torkväktering ta hand om. Så om bilen börjar sladda så kommer motorerna vrida upp bilen så att den går rätt. Så att den inte sladdar. Det tror jag är första bilen som jag har kört som har ett ESP-system fast som styrs av motorerna. Ja. Du ska ta ut oss på banan nu. Ja. Och du måste presentera dig själv. Ja, mitt namn är Torbjörn Johansson. Jag är attributägare på Vehicle Dynamics och även NEVs testförare som har varit med och ansvarat för det här projektet. Allt som handlar om chassi, körbarhet, propulsion. Ja, allt som man håller innan man kör bilen. Det som slår mig med den här bilen är att den är så vansinnigt Saab-nördig. Ja. Den är så en teknikbil, det är en teknikerbil. Det är en bil som tekniker älskar. Så är det. Ja, det är inte bara gjort en snygg bil som ska gå långt eller så effektiv, utan det är gjort en bil som det där. Så uppdraget var ju att vi skulle visa vad hjulmotorer går för. Ja. Men tyvärr får vi, eller kanske man inte ska säga, men lyckligtvis så gick alla ingenjörer på hela NEVs in 110%. Åtminstone. Och ville visa vad de kunde. Ja. Och det är det vi ser i alla ändar på bilen egentligen. Och du har varit med sedan 85 på Saab-tiden och utvecklat massor av bilar. Ja. Är det den bästa bil utvecklat? Ja, det är absolut det roligaste projektet jag har varit med om. Och bästa dynamiken också. Ja. Så det har varit en fröjd. Har du någonsin varit rädd för det här med elektrifiering? Nej. Det kändes rätt från dag ett. När var den första laddhybriden som Saab höll på med? Jag måste bara få den här. För den gjorde det långt innan, eller hur? Det var början 2000-talet, kanske slutet på 90-talet till och med. Så ni skulle kunna ha varit långt fram elektrifiering om ni hade fått möjligheten? Vi hade 48 volts bilar redan då. Men det var för tidigt. När fanns Saabs första elbil? På prototypstadien eller på projekt? Det var ju 2006-2007 någonstans där började vi med första 9-3an med. Det är före Tesla. Det är före Tesla. Det var långt före. Och nu finns i alla fall Trollhättan Tesla här. Ja, det är fantastiskt. Vi ska ut på banan och köra, men nu, grymt jobb! Vi ligger i sväng här nu så ser du att jag har 0 på det för hjulet. Just det. Och där växlar det lite grann beroende på hur mycket jag svänger här nu. Ja. Och vi har dubbelt så mycket moment och så när jag kommer ut på rakan så jämnar det ut sig. Just det. Det blir samma kraft på alla hjulen. Och det där styrs ju helt sömlöst hela tiden beroende på förarens input. Kan man säga. Så jag trycker på lite grann här nu och så kan ni titta på skärmen om ni vågar. Ja, det gör vi. Och då trycker du på mer, ganska mycket där. Mer bak också? Ja, på yttre bak för att få dig att komma svänga runt. med. Ja. Så det blir mindre styrslag, va? Ja, precis. Tack vare det här. Jag behöver ju inte ta i ratten för att bilen själv vill ju svänga. Just det. Så jag behöver bara liksom korrigera och guida bilen att jag vill dit. Och det blir ju mycket mindre understyrning, alltså det blir, och överstyrning också. Lite det vi kände igår när jag var ute och körde på allmänna vägen. Att just det. Han liksom, det är som en carvingskida så att han liksom tar tag och så Apex är hur enkelt som helst att hitta. Om du ska köra lite lättslalom här nu, skulle det synas på Ja, man ser att det växlar. Ja. Så den är ju liksom, den lyssnar ju hela tiden vad ratten gör. Och i princip så skulle du kunna få ett minus att den bromsar ett hjul i det värsta scenariot. Så kör jag mycket mer aggressivt så kommer den ju ge
gå i taket på ena sidan och Just det. försöka dra ner på en sida då. Finns det någonstans vi kan göra det? Nu är det full muster på allihopa. Ja. Ah! Det där var lite... Ja, bromsen kommer in där ser man ja. Just det. Så då blandar han ju in. Så, Ja, så just ser det. man ju även där att... Men det var ju nästan full kraft på alla 4 motorer. Så när jag ligger på full gas så blir det ju... Då skulle han ju vilja lägga på mer, men det Just finns det. inte mer. Och då lägger han på lite mer fram också kanske, eller? Ja. Ja. Men det... Har du någonting ännu värre att bjuda på? Eller ännu bättre, rättare sagt. Vi kan ju göra en slalommanöver här. Ja. Men då får ni hålla er. Vi håller i oss. Så lägger jag mig på lite halvgas så här. Och den rättar upp sig väldigt fort. Du känner det blir Ingen eftersläng. Nej. Och det är det som är stora, att efterslängen finns inte. Nej. Som normalt kommer finnas. Precis. Ja. Så fishtailing Den är borta. rörelse sväljer han ju med Direkt. en gång. Ja. Alltså så är den rak igen. Och det är imponerande. Och det är ju lite det vi kände på kurviga vägarna Igår, ja. att, Ja. att det, liksom, det blir inga efterdyningar utan det är så Eller, krispigt. ja, det är verkligen gjort Om du håller dig i ytterfil nu och så går du på ganska hårt och så mitt i svängen så byter du fil till inne fast du ligger på gas. Så liksom det är ju inga problem att hitta ett nytt Apex bara mitt i. Nej, verkligen inte. En vanlig bil hade ju gått i understyrning där. Ja, jag får med om det. Så jag hämtar hem det direkt. Ja, jag fegade ut lite och släppte upp lite grann. Jag skulle fortsätta hålla. Ja, man vågar göra lite snabbare rörelser som man inte ska göra. Nej. Men då är det ju standarddäck, så det är inga specialdäck eller någonting. Utan vi har liksom Ja, det greppar nog fruktansvärt. Ja. Faktiskt. Nej, i och med att den blir så agil runt center of gravity så blir den ju liksom helt fantastiskt lätt att köra. Lätt att köra, ja, men det känns inte tung i hjulen. Alltså, den känns inte klunsig. Nej. Eller alltså, klumpig någonstans, tvärtom. Och här ser man absolut att den ger mer effekt på yttersidan. Ganska stor skillnad också. När man börjar gasa på så lägger den på kraft På ytter, ja. Och den har någon sorts spårvagnskänsla i sig. För den, dels låter lite en spårvagn från ljudet. Det suger tag liksom. Det suger tag, ja. Och sen så bara... Den här carvingen är det bästa. Ja, för det är precis där man får den här sugande känslan. Det ska inte drifta utan det ska bara suga tag. Ja. Öka farten till 120-130 ungefär. Är det så? Kan vi nog hålla nu. Nu behöver vi ner innan snön kommer. Ja, absolut. För när banan var toppskick så kunde man hålla 180 där. Oj. Men det är lite Det är kanske skumpigt nu. Inte idag i alla fall. Så 160 har allt. Med de här bilarna? Ja. Men går den fortare än de andra bilarna också, känner du? Eller alltså, kan man hålla högre hastighet än en vanlig konventionell bil? Ja. Man litar så mycket mer på den här för att den känns så trygg. Ja, den känns trygg, men lurar den... Sinnet. Ja, sinnet lite grann. Och naturkrafterna, alltså, i och med att den trycker på, får man mer, tror du, fäste tack vare det här? Ja, det känns så i alla fall. Jag måste bara säga hej då till de här bilarna en gång till. Och det är så sorgligt. Alltså, när de här bilarna konstruerades 2019, då gjorde Evergrande, ägaren, 124 miljarder i vinst. Så att det är liksom, de här bilarna är ju genomsyrade av en tro och en förhoppning om att det här företaget ska liksom bygga de här superfina bilarna.
Och det märks ju att de har liksom byggt dem med optimismen. Men tillbaka till det sorgliga då, det är att om 14 dagar så kommer alla som har jobbat med de här bilarna gå hem. Det är liksom, man har lämnat tillbaka sina telefoner, alltihopa. Man stänger dörren, går hem. Så ingen kommer kunna ta hand om de här bilarna. Och företaget Nevs är lagt i träda. Det finns kvar som företag men ingen verksamhet kommer det vara. Om man inte på något sätt lyckas sälja det här projektet vidare. Oh, this place gives me pain and all sad and gray. Got this void in my chest that